vet så de får se vilka ni är. Ja, vad sa du? Så får de se vilka ni är, ni som är här. Jag vill ha lagt i staten på scen. Jag funderade var så här, vad kanske värsken var. Men då var det någon som sa det sitt. Och då utgick ifrån vi ifrån att alla är i vår egen ålder. För vi fick jobb ute i den. Vi är nog lite äldre. Men 1000 tack till er för att vara här och spela och sjunga. Och är det någon som vill fika så finns det tydligen val fast man burit från orden. Som numera heter Världens barns kyrka. Vi får vara här gratis. Och idag har vi haft den stora förmånen att leva här. Därför att jag är på bröllop. Och sen som sagt kommer vi till veckan med bussen och in på dörren. Så vi hoppas att vi ska få bra med pengar till Världens barn i den här oroliga tiden. Tusen tack! Ge dem en rejäl applåd, jag tycker de gör det fantastiskt.